Vi ska alltså berätta om tonårstjejer och, och influencers och representationer av psykisk hälsa. Och jag heter Annette Wikström. Ja, och det är jag som är Judith Lind. Precis, och vi kommer från avdelningen Tema Barn och från Centrum för medicinsk humaniora och bioetik. <hör> vi arbetar alltså i ett forskningsprojekt där vi undersöker vad kvinnliga influencers berättar om psykisk hälsa. Så vi tänkte bara kasta oss rakt in och få en inblick i vad några av dem säger om sina erfarenheter av psykisk ohälsa tillbaka i tiden. Så vi bara börjar direkt med lite citat. Um, Jag hade problem socialt. Jag blev stressad av att möta människor och rädd att få panikångest. Jag har ångest, inte oro. Jag kan själv veta. Jag fick en ätstörning på mellanstadiet och har lidit av det hela mitt liv. Jag har alltid varit lite annorlunda. Jag var så deprimerad och hade väldigt lite livslust. I sexan började jag missa lite och i sjuan gick jag bara en halv termin. Om jag inte ville leva, varför skulle jag lära mig saker? Mm. Och här kommer några andra exempel på hur det kan låta när influencers försöker sätta ord på hur det kan kännas att leva med psykisk ohälsa. Det är som att vara under vatten, man får inte luft, man får panik bara. Jag vet inte vart jag ska ta vägen. Jag vet att jag inte vill boka in saker för jag vet aldrig hur jag kommer att känna nästa vecka, alltså andra kan, varför kan inte jag? Jag har senaste veckan vaknat upp varje dag med en sån tryckande ångest och jag är så här nära till gråt, jag kan liksom inte prata. Och faktum är att jag mår skit och jag har gjort det jättelänge, så är det. Det är sanningen. Och här kommer ytterligare ett gäng citat och de här visar istället på sånt som influerarna säger att de gör för att hantera sitt mående och för att eventuellt må lite bättre. Jag måste bli stolt över mig själv alla dagar, trots att det är en dålig dag och jag inte orkar göra någonting. Du kan inte vänta på att du ska må bättre för att göra saker, du måste göra saker för att må bättre. Du kommer aldrig att må bra genom att bara ligga i din säng. De sakerna du blir stressad över, de sakerna du känner att din ångest kickar in snabbt, försök att hitta lösningar för dem. För mig är det liksom att småstäda lite varje dag. Om jag har jättemycket ångest över någonting jag ska göra nästa vecka och jag hittar liksom den ångesten, den ligger här typ, så brukar jag typ stänga av den. Ja, det här var några exempel bara för att ni ska få en, en uppfattning om hur det här materialet ser ut som vi har tittat på. Och då infinner sig nästa fråga, varför har vi överhuvudtaget tittat på det här? Varför har vi undersökt hur influencers pratar om psykisk hälsa och ohälsa? Att till att börja med så kan man konstatera att det är vanligt att tjejer, tonårstjejer, följer en influencer eller ett konto i sociala medier. Enligt Statens medieråd är det hela 83 procent av tjejer i åldern 13 till 18 som gör det. Och man kan konstatera att influencers är vår tids kändisar. Så kallade micro-celebrities brukar man prata om ibland, alltså för personer som är väldigt kända i en ganska liten publik, i ett litet mikrosammanhang. Och inom forskning och marknadsföring så har man konstaterat att influencers har en väldigt stor potential att påverka beteenden. Där har man främst intresserat sig för köpbeteenden och hur influencers kan bidra till att en viss vara blir köpt genom att rekommendera just den produkten. Och vi har också sett att politiker i en större utsträckning har börjat använda sig av influencers för att nå ut med ett budskap och för att påverka attityder, framförallt hos en yngre eh, publik. Så vi har all anledning att tro att vad influencers säger, även om psykisk hälsa, har en ganska stor genomslagskraft, framförallt hos unga. Och det gör det såklart intressant att titta på det här materialet. Och även i en mer generell mening så kan man säga att det influencers säger, det bidrar också till en mer allmän cirkulation av normer och ideal i samhället. Man kan säga att influencers bidrar till att skapa en diskurs om psykisk hälsa, men de är samtidigt också del av och återspeglar diskurser om psykisk hälsa. Och sammanfattningsvis då så gör det här att när man tänker på att influencers också återspeglar diskurser så behöver man ta i beaktande att influencers är ständigt under lupp, under kritisk granskning. Och det kan bli ganska kostsamt för en influencer att gå utanför ramarna för vad som ses som ett accepterat sätt att prata om psykisk hälsa på. Ni säkert har talat om cancelling och cancel culture och att det är kostsamt, det innebär att man mister följare och att man utsätts för en massiv kritik. Ett ganska nytida exempel är det som drabbade Margot Dietz när hon la ut en video som många hade negativa synpunkter på. Så innehållet i de videor som vi har analyserat är intressant därför att det är ett sätt att prata om psykisk hälsa och som presenteras för tonårstjejer idag och som vi har anledning att tro att de tar intryck av. Och samtidigt så bidrar då influencers också till att upprätthålla och skapa diskurser om psykisk hälsa. Ja, och då tänkte vi att vi behöver berätta lite om vad vi har gjort. Hur har vi gått tillväga, och vad är det för metodologi som vi har använt oss av? Den kallas Etnografi för internet och den har introducerats av Kristin Hein. Och styrkan i den är att den kombinerar studier av innehållet som finns i sociala medier med intervjuer ansikte mot ansikte med, det, med dem som konsumerar det där innehållet. Och forskningsprojektet i sin helhet heter Ups and Downs psykisk hälsa och tonårsflickors förståelse av budskapet i sociala medier. Och vi har byggt upp en trestegsprocess för att få med både konsumenterna och det som sker eh, på, i sociala medier. Och vi inledde projektet 2021 med att intervjua tonårstjejer om vilka influencers de tittar på som talar om psykisk hälsa eller, och, eller måendeproblem. Och i nästa steg så tittade vi igenom eh, videor av influencers som vi hade fått tips om av deltagarna i studien. Och sen ett år senare, 2022, så kom vi tillbaka till samma tjejer och intervjuade dem och hade med oss tio klipp som vi ville fråga dem om. Så det här är alltså en bild över hela projektet. Men idag så kommer, jag, kommer vi fokusera på den här mittendelen, för det är där vi befinner oss just nu i vårt analysarbete, alltså vad som presenteras i sociala medier och vi väntar med intervjuerna. Men vad är det då för data vi har? Ja, vi fick möjlighet att fråga om deltagande på tre gymnasieskolor och vi träffade sex klasser. Så rekrytering resulterade i 44 tonårstjejer som vi intervjuade i par eller i grupp om tre. Och det blev 18 gruppintervjuer. Och sammanlagt fick vi då tips på 27 influencers som enligt tjejerna talade om psykisk ohälsa eller psykisk hälsa. Och så valde vi ut fyra av dem som nämndes oftast av tjejerna. Och alla är kvinnor, och två av dem är runt 20 år och två runt 30. Och de har cirka 150 000 till en miljon följare. Och att börja titta igenom deras produktion var överväldigande, och till stor del var det en ny värld för oss. Um, åtminstone för mig. <laughs> uh, och vi blev till slut tvungna att avgränsa oss. Det blev enormt stort och vi bestämde oss för att fokusera på videor från Youtube. Och då bestämde vi oss för att vi tittar igenom alla videos från 2021 som de här fyra influencerna har lagt upp, och det blev 234 stycken. Och de kunde vara från 17 minuter till en timme och en kvart. Så det blev många timmar där. Och när det dök upp resonemang om psykisk hälsa så transkri transkriberade vi de här sekvenserna. Eh, och det kunde vara beskrivningar av egna tidigare erfarenheter av psykisk ohälsa som ni såg alldeles i inledningen. Eh, eller redogörelser för nuvarande psykiskt mående Eh, och det var också beskrivningar av olika strategier man hade för att må bättre, eller rena uttryck för frustration och besvikelser med mera. Ja, det var en eh, speciell eh, dataanalys vi höll på med där. Min tonårsdotter började plötsligt svara bara, ”alltså vad gör du på jobbet egentligen?” <laughs> Ligger ja, i trappan? Ja. precis, och ser på Youtube. <laughs> Ja, men ni har kanske börjat fundera över vilka de här fyra influencers är. Och då ska jag kanske göra er besvikna, för vi kommer inte nämna deras namn. Vi kommer inte säga vilka de är. Eh, och det finns forskningsetiska skäl eh, till detta. Och å ena sidan så är ju influencers makthavare, alltså själva utgångspunkten för den här studien är ju att de är inflytelserika och har potential att påverka attityden. Mm. Och de har delvis, i varierande grad, så har de också kommersiella intressen i sina kanaler, tjäna pengar och det innehåll som de eh, lägger ut, och båda de här sakerna gör det ju högst befogat att kritiskt granska vad det är de publicerar egentligen. Men samtidigt som de är att betrakta som makthavare så är de också personer som lider av psykisk ohälsa och ger periodvis uttryck för att ganska dåligt. Och i egenskap av det så är de ju sårbara, sköra, det videoinnehåll som publiceras är delvis ganska utlämnande. Och även om det är en rad beslut som ligger bakom varje video, den spelas in, den redigeras och till slut så fattas beslutet att publiceras den så händer det att material ångras. Så till slut så landade vi i att vi skulle prata om dem med hjälp av pseudonymer. Och det är de här fyra vi har valt då. Lorelei, Isabel N, Sandra K och Amanda H. Ja, eh, och innan vi kommer in på analysen så vill vi också fråga oss om nyttan med det här. Vem, vem har glädje och nytta av det här? Och du nämnde lite i eh, en kommentar eh, men det är alltså inte bara följarna som, har, som är intresserade av influencers och det är en väldigt viktig sak att och förstå. Eh, några som kan ha stor nytta av influencers, det var det vi nämnde lite tidigare, det är företagen och den kommersiella marknaden. Influencer marketing innebär att en influencer skapar uppmärksamhet kring en vara eller en tjänsteprodukt i sina kanaler i utbyte mot betalning och det är där eh, födokroken kommer till. Och på så vis kan företagen nå specifika målgrupper och öka sin försäljning. Eh, och de influencers vi har studerat har en stor mängd betalda samarbeten med olika företag, framförallt inom mode och skönhetsbranscher, eh, men också med olika tjänsteföretag och organisationer. Och som ni ser i bilden här så har de fyra uppgett betalda samarbeten från 9 till 77 av sina videor under 2021. Men det är inte bara företagen som kan ha nytta av influencers, utan det kan också vara en plattform för politikers budskap och för medias intresse, som vi också nämnde kort tidigare. Det kan också vara en plattform för organisationer som vill sprida kunskap, och avstigmatisera psykisk ohälsa eller öka folks engagemang för organisationens frågor. Och en konsekvens av det här blir att den här typen av influencers får en slags roll som experter på psykisk ohälsa, för att de blir engagerade i sådana sammanhang. Och att nå den här rollen som en slags, det finns forskare som kallar det hälsopedagog på sociala medier, det sker genom att influencern skapar förtroende hos sina följare. Och i ganska långdragna processer mellan influencers och följare så börjar följarna se den här influencern som en slags expert på området. Och på så vis skapas det utrymme för att bli nästan som en slags rådgivare, eh, visar tidigare forskning. Och den, den rollen stärks ju också av det samhälleliga intresset och uppmärksamheten som institutioner och organisationer vill använda sig av. Och när det gäller de här fyra vi har följt så talar alla om att de vill hjälpa andra och försöka avstigmatisera psykisk ohälsa. Och de har också uppdrag för organisationerna Suicide Zero och Tjejzonen, till exempel. Och de medverkar i intervjuprogram i media med fokus på psykisk hälsa och de skriver böcker om psykisk hälsa. Så att de blir en slags expert, kan man säga. Mm. Och nu har ju du berättat lite om vad andra intressenter kan ha ut av att influencers pratar om psykisk hälsa, men att innehållet om psykisk hälsa och ohälsa i influencers videoinnehåll kan också ha en funktion för själva influencern. För en livsstilsinfluencer som har det egna livet som, som innehåll så kommer man förr eller senare till att man måste fatta ett beslut om huruvida man ska inkludera berättelse om egen psykisk ohälsa i sin video eller, eller inte. Och det kan vara ett risktagande att berätta om sin egen psykiska ohälsa. Även om det är allt mer accepterat att prata om psykisk ohälsa idag så kan influensen inte riktigt på förhand veta hur det här kommer landa hos följarna. Så det är ett risktagande. Men det kan också finnas vissa fördelar av att prata om egna erfarenheter av psykisk ohälsa. Dels så bidrar den här typen av berättelse till att avstigmatisera någonting som idag beskrivs som ett samhällsproblem och på så vis så kan influensen visa att man är villig att bidra till en positiv samhällsutveckling, vilket kan ge viss goodwill. Berättelser om svårigheter som har övervunnits bidrar också till en självpresentation eh, av influensen som någon som kan vända motgångar till framgångar och som kan inspirera andra människor, vilket också är positivt. Och vidare så kan berättelse om egna erfarenheter och psykisk ohälsa bidra till att nyansera och balansera en, en kanske annars alltför perfekt yta. Om influensens liv framstår som alltför perfekt så blir hon inte riktigt så relaterbar för följarna som hon kan bli om hon faktiskt delar med sig av egna svårigheter som hon kämpar med i det egna livet. Och slutligen, och kanske viktigast då, Genom att berätta om psykisk ohälsa eller egna erfarenheter av psykisk ohälsa så framstår influensen också som mer autentisk. Hon döljer ingenting för sina följare. Utan hon berättar allt, även sånt som eventuellt är lite ofördelaktigt. Och just autenticitet har marknadsföringsforskningen visat att det är en av de mest avgörande faktorerna för att en källa som kommer med köprekommendationer ska framstå som trovärdig. Och det här är ju guld värt ur marknadsföringssammanhang. Man vill ha en källa som upplevs som trovärdig av de som lyssnar på det man har att säga. Och det finns faktiskt studier som visar att just berättelse om egna erfarenheter av psykisk ohälsa har stor potential att höja en influencers autenticitet eller hur autentisk hon framstår. Så det finns en hel del att vinna på, även för influensen att inkludera det här i sitt innehåll. Vad sen syftet med det är i en särskild video framgår ju inte av själva videon. Vi kan inte veta var, varför en viss influencer valde att berätta just det där i den videon. Men att det finns de här logikerna för socialt medieinnehåll, det kan vara bra att ha med sig när vi nu går vidare till vår analys. Ja, Det var en ganska lång inflygning, men jag tror att den, ja. den var nödvändig för Nej, att är det ska bli begripligt. Nu är vi strax framme. <laughs> eh, och när vi började titta på vårt material så identifierade vi ett antal teman och av dem ska vi berätta om två stycken, eh, individens ansvar och konsumtion som hälsoråd. Sen är ju inte eh, influencers videoinnehåll det mest lättanalyserade materialet, det spretat, det är komplext, det är mångfacetterat. Så genast när vi hade identifierat de här temana så såg vi också en rad spänningar och motsägelsefullheter. Och även om dem vill vi då dela tre stycken med det. Men jag går vidare här och drar igång då med det första ja. temat, individens ansvar. Det är mitt ansvar att må bättre, säger Lorelai. som för att markera att det är just hennes ansvar och, och ingen annans. Och en stor del av det här temat, individens ansvar, handlar om sånt som influerarna säger att de gör för att hantera sitt mående och för att kunna må lite bättre. Och det är en rad olika saker som de säger att de gör, till exempel att ha rutiner. Att stiga upp på morgonen, att dra bort gardinerna, att bädda sin säng, att sköta om sin personliga hygien och att städa. I ett av citaten i början så säger Isabelle N att man måste bete sig som att man mår bättre för att faktiskt må bättre, och det är mycket det här med rutiner som handlar om just det. Vidare att ta hand om sin kropp, att sova, att äta hälsosamt, att dricka mycket vatten, att motionera, att vara ute i friska luften. Men också att hålla sig sysselsatt genom bland annat att arbeta, eh, genom att pyssla, umgås med både människor och djur. Mycket för att distrahera sig och hålla de tankarna som annars kan leda till panikångestattacker borta. Men också så försöker man att kontrollera sina tankar, att ta kommandot över dem snarare än att över överväldigas av sina egna tankar och känslor. Och att kartlägga sitt mående förslagsvis med en så kallad mood tracker och att också försöka sätta sin, sitt mående och eh, fluktuationer i det i relation till menstruationscykeln för att på så vis kartlägga var, hur det här kan hänga ihop. Och inte minst då att söka hjälp och alla fyra gav eh, ofta uttryck för frustration över att inte förstå vad problemen berodde på. Eh, och att inte få hjälp utav vården, där har de fyra lite olika erfarenheter. En kände sig väldigt hjälpt utav vården medan andra gav uttryck för att de inte fick någon hjälp överhuvudtaget. Ja, ytterligare ett sätt eh, för individen att ta ansvar som kommer till uttryck i videorna eh, handlar om att upprätthålla produktiviteten, att leverera trots att man mådde dåligt. Jag ska trotsa min depression hela dagen, säger Lorelai i en av sina videos med föresatsen att spela in en video trots att hon just den dagen mår jättedåligt och egentligen hade velat lägga ner det projektet, men hon gör det ändå och trotsar sin depression. Isabelle Isabel N berättar att hon egentligen inte vill visa sig i men att hon tänker utmana sig själv för att kunna spela in en samarbetsvideo med ett underklädesföretag. Och Sandra K berättar att hon tidigare har försökt att äta ångestdämpande för att få bort ångesten för att kunna fortsätta pusha sig själv. Och det här är tre exempel på utsagor som handlar om just att pusha sig själv och att stålsätta sig för att kunna eh, vara produktiv och leverera det som man upplever förväntas av en. Eh, och det förekommer också i flera videos att eh, man ger uttryck för att man mår om möjligt ännu sämre om man inte lyckas vara produktiv och leverera. Och i en intervjustudie om depression med yrkesverksamma kvinnor i Nya Zeeland som eh, Nilima Chowdhury har gjort, så fick hon en liknande bild beskriven för sig av de här kvinnorna som hon då sammanfattar med den här fasen att the ideal depressed self delivers no matter what. I videorna så lyfts det dock också fram en nödvändighet av att acceptera sin ohälsa. Och tre exempel på vilka uttryck det kan ta sig är de här. Jag är stolt att jag kom upp ur sängen idag, säger Lorelei. Du kan inte planera in saker för hela dagen utan du får planera dagen utifrån hur mycket energi du har just den dagen. Och jag gör vad jag kan med möjligheterna jag har för dagen. Och på ett sätt så kan ju de här uppmaningarna till själva acceptans och till acceptans av den egna, de egna problemen och det egna måendet ser sig som en motsats till uppmaningen att, att producera eller att vara produktiv och pusha sig själv. Men, men även här så syns det ganska tydligt att individen tillskrivs och accepterar ett ansvar, ansvaret för att anpassa sitt liv och kalibrera sin produktivitet till eh, måndet för dagen, alltså att hantera det här måendet för att ändå kunna leverera något eh, som förhåller sig till det. Och det var när vi hade upptäckt hur dominerande det här temat med individens ansvar och att arbeta på sig själv var i eh, videoinnehållet, som vi också såg hur likt det här var, hur väl det rimmade med diskurser som är inspirerade av positiv psykologi. Och väldigt övergripande och kortfattat så kan man säga att positiv psykologi är en rörelse inom psykologin som uppstod i ja, början av 2000-talet som en slags motreaktion mot vad som då upplevdes som att eh, psykologin var alltför upptagen med problem och avvikelser och menade att, att alltför lite utrymme och uppmärksamhet ägnades åt att försöka förstå de faktorer som istället främjade människors välbefinnande och lycka. Och en central tanke inom den positiva psykologin är att individen kan förändra sin situation eh, genom positivt tänkande. Och därför så är det också väldigt mycket fokus på tekniker som just gör det möjligt att kontrollera sina egna tankar. Av vilket då följer en stark tilltro till både individens förmåga att faktiskt göra det här och förändra sin situation genom att förändra sitt sätt att tänka men också individens ansvar. Och av positiv psykologi inspirerade tankegångar finns överallt i samhället. Det är en dominerande diskurs och det finns inte bara i influencers videoinnehåll utan vi kan se det på en rad andra ställen också, inte minst då offentliga folkhälsoråd också. Och ett exempel på det är det material som har tagits fram av SKR, Statens kommuner och regioner, som har fått benämningen eh, Fem huskurer för psykisk hälsa. Och det omfattar bland annat uppmaningar då, att bli anförd minst varannan dag, skapa tid för återhämtning, prata med någon varje vecka, följ ditt hjärta, men tro inte på allt du tänker, utan kontrollera dina tankar. Och det innehåller bland annat råd om hur negativa tankar ska hanteras och hur känslor av glädje och tacksamhet ska främjas. Och det här är ju väldigt mycket, väldigt likt det som jag tidigare presenterade om individens ansvar som finns i videoinnehållet. Det har framförts en del kritik mot den positiva psykologin och som framförallt handlar om att den stämmer väl överens med nyliberala idéer om individens styrka och ansvar och rätt till valfrihet. Men även att den rimmar väl med en postfeministisk betoning av att kvinnor behöver ta för sig mer och agera med mer självförtroende. Och det ska vi återkomma till i en av de här spänningarna. Ja, det var det första temat om individens ansvar. Då ska du ta över med eh, temat konsumtion och hälsoråd. Precis. Ehm, och, ehm, det första exemplet här kommer handla om mode men alla exempel jag kommer ta är väldigt förekommande att konsumtionen blir ett svar på hälsoproblemen. Så konsumtion är ett råd från influencers till följarna. Och det här första exemplet om mode, det är från en video där både rubriken och caption, alltså den text som står på den lilla videolänken eller videobilden om ni har varit inne i Youtube och tittat någon gång Både rubrik och caption låter oss förstå att det är en väldigt dålig dag idag. Och det är Amanda H som berättar om den här dagen. Och mot slutet av sin berättelse säger hon, Jag måste bli bättre på mitt välbefinnande. Jag måste lära mig att se varningssignaler och ta tag i saker direkt. Hitta balans och mer självkänsla och mer balans i träningen. Och det ska jag göra med min nya samarbetspartner. Och så börjar reklam för träningskläder. Så här ser ni ett exempel på hur hoptvinnat de här eh, beskrivningarna av psykisk ohälsa och råd för att bli bättre glider över i reklam för ett företag som säljer träningskläder. Och här är ett exempel till som gäller mode. Och den här scenen börjar med ett förtroligt samtal vid bordet inomhus. Eh, i hemmet. Eh, och sen när videon går över till att vara reklam så förändras scenen och det blir en mannekänguppvisning utomhus. Och det är Sandra K som säger, för att klara av mörka och psykiskt jobbiga perioder behöver vi aktiviteter att se fram emot. Till exempel att gå ut och gå, laga extra god mat eller bo på lyxhotell. Det är också viktigt att hålla igång kroppen den här kollektionen har jag gjort för att ni är värda mjukis och träningskläder. Med den här koden får ni 20 rabatt. Så här är ytterligare ett exempel hur man glider över från att ge råd om psykisk hälsa till att göra reklam och för något man själv är producent av. Sen finns det också exempel av konsumtion som hälsoråd när det gäller skönhetsprodukter. Det är Isabelle N som säger, du måste göra saker för att må bättre, ansiktsmasker ger en lugn och fräsch känsla. Med den här koden får ni 40 rabatt. Så mode och skönhetsprodukter kopplas samman med råd för psykisk hälsa. En annan slags konsumtion handlar om att förbättra och arbeta på kroppen. Ehm, kroppsförbättring kallar jag det här. Och det handlar om att göra kroppen fin med hjälp av olika produkter för att må bra. Men det handlar också om fillers och tatueringar och ibland även kirurgiska ingrepp som har genomförts eller som en influencer funderar på att genomföra. Och det här går i linje med konsumtionsinriktade livsstilsmagasin och diskursen om att, att unna sig och älska sig själv och att, att arbeta på kroppen är en väg till att må bättre. Eh, och konsumtion, utseende och även den sexualiserade kroppen hamnar på så vis i centrum. Eh, och Isabel N. hon säger här, mår du dåligt, tänk efter vad du kan göra. Och så ger hon några exempel, och lite senare säger hon, du kommer att känna dig lyxig. Så lyxig och kroppsförbättringar eh, lanseras som en tanke om att hantera sitt dåliga mående. Men i vårt material finns också en, en annan typ av berättelse och den lyfter fram något annat än att bli vacker och lyxa till det. Och den är en berättelse där till exempel tatueringar och eh, skönhetsingrepp kan fungera som ett skydd mot självskadebeteende. En tatuering vill man inte förstöra och skära i. Eh, för att få göra vissa skönhetsoperationer måste man ha en viss vikt, så då börjar man äta för att gå upp i vikt. Så här är det alltså en konsumtion som kopplas till kropp och skönhet, men mer ihop. Istället för nytta så är det den, den aspekten att man börjar äta och gå upp i vikt och på så vis ta hand om sig. Ehm, och samtidigt som kroppen ständigt är i centrum så kämpar influencers med att inte bli anklagade för att trigga sina följare. Och en av dem tar exempelvis bort en video där hon pratar om sin vikt. Och en annan pratar om att lära sig älska sin vikt. Och det här har forskare visat på en väldigt motsägelsefull roll. Mellan att omvandla sig själv genom konsumtion och samtidigt reflektera över vad man gör och hur det tas emot, att vara självreflexiv. Så där har man sett en förskjutning. Tidigare handlade det om att göra sig vacker men nu handlar det både om att göra sig vacker och att bli en eh, reflekterande människa över sitt eh, görande med kroppen. Eh, och uppdraget blir komplicerat eftersom mycket av det som publiceras har potential att trigga följare. Så även om man raderar vissa specifika uttalanden om vikten så finns alla bilder kvar som talar om lyx och konsumtion och vikt. Den sista bilden på det här andra temat, konsumtion, den handlar om att konsumera biomedicinska läkemedel och expertis. Så det finns mycket olika slags Konsumtion. Alla fyra influenser berättar att de tar antidepressiva eller ångestdämpande mediciner och att de söker hjälp i terapi. Um, och de beskriver sitt arbete med att försöka få hjälp med ångest och panikattacker och det är ett väldigt stort arbete för dem. Och det handlar bland annat om att fundera på vilken behandling som är bäst, som vi ser att Sandra K beskriver här. Ja, jag kanske ska prata med en psykolog under de två veckorna när jag är premenstruell. Det är såklart bättre än hormoner. Vidare handlar det om att hantera biverkningar av läkemedlen man får och att ställa in den här dosen kontinuerligt. Och någon menar att det finns inte någon hjälp. Medan Lorelei som vi nämnde tidigare, säger att läkemedlen är en framgång. Och det säger hon här. Antidepressiva har varit en hel omvändning. Men jag mådde, inte, jag mådde ännu mera skit den första månaden. Så de här citaten visar på en stark tilltro till biomedicinska lösningar. Men också en stor osäkerhet när det gäller hanteringen av psykisk ohälsa. Och de här forskarna som Judith nämnde, eh, som hade intervjuat kvinnor som var diagnostiserade med depression, de menar att de som kvinnor som är verkligen biomedicinska konsumenter, som investerar sitt hopp om tillfrisknande i biomedicinen och i farmaceutiska lösningar. Och de menar också att den idén om att biomedicinen kan hjälpa mot psykisk ohälsa i form av en kemisk obalans, den, den är stark i vårt samhälle och den lämnar ganska litet utrymme till att föreställa sig andra sätt att förhålla sig till sig själv och, och sin situation. Ehm, ja, det var de två temana. Och så hade vi tre spänningar som vi ville berätta om, för när man tar ett tema, då generaliserar man. Och när man då ser en spänning i materialet så kan man visa på att, ja, det är så, men det är också så. Och det här är väldigt intressant, att hitta spänningar i materialet. Eh, och som ni hörde så var vårt första tema om individens eget ansvar för sitt välbefinnande och det är en genomträngande diskurs i folkhälsostyrning och i många manualbaserade program och också i livsdelsmedia. Och för den som inte mår bra så kan de argumenten göra att problemen känns som att ah, det, det är verkligen mig det är fel på. Jag har inte lyckats ta hand om mig själv. Kvinnan blir själv ansvarig för att hon inte mår bra. Och influenserna vi följt, de berättar om hur de försöker hantera det och de har dragit sig undan pressen och lever mycket hemma. Och försöker leva på sitt vloggande med hjälp av de här kommersiella samarbetena. Och konsumerar läkemedel och terapi. Men det man kan se under de här berättelserna som ploppar upp här och var, är alltså en spänning jag vill ta upp här. I de här berättelserna om att individen är ansvarig så kommer berättelser om att det är relationer som har varit helt avgörande för i deras liv och deras eh, arbete med hälsan. Alla beskriver att de har ett enormt stort stöd från en anhörig. Och det finns beskrivningar av ångestattacker och en partner som är oerhört viktig i en sån situation, och ger ett stöd. Eh, och de här fyra uppmanar också sina följare att våga öppna upp och söka stöd från någon i omgivningen. Och det finns också exempel på att de försöker hantera sjukdomen för de anhöriga skull, eh, eller för att vara en förebild för följarna. Och det ser ni här vad Isabel N säger till sina följare. Jag tror inte folk fattar hur ens självskadebeteende påverkar familjen och vännerna. Och de berättar också en viktig sak, att följarnas stöd betyder mycket för dem själva. Så trots diskursen om att ta eget ansvar och förlita sig på läkemedel så trädde fram en bild av en mer relationell förståelse av hantering av depression, ångest och tillfrisknande. Och intervjuer med de kvinnor vi har nämnt tidigare har visat att de här diskurserna om kvinnor som gör sin plikt och sköter sin medicinering och sin terapi, då det de diskurserna utmanas av berättelser från kvinnors vardag som beskriver hanterandet mer utifrån en social återhämtning och en relationell eh, förståelse av hälsa. Ja, mm. det har två spänningar kvar. Ja, det, två spänningar. det blir spännande! Nu plockar vi sakta isär de här temana <laughs> som vi beskrev. Ja, och jag ska peta lite mer från den här positivitetsdiskursen som jag pratade om förut, för den är tydlig i videorna, men det betyder inte att inte negativitet förekommer, för det gör det. Och det kommer i huvudsak till uttryck genom att ingenjörerna uttrycker frustration över att måendet inte förbättras. Det kan komma långa listor och saker som man har gjort för att försöka förbättra sitt mående som inte har hjälpt. Det kan också komma till uttryck genom att man är frustrerad över att en video har blivit misslyckad, eller för all del inte blivit inspelad överhuvudtaget för att man har mått dåligt. Eller genom att influencern bara berättar precis som det är och lätta sitt hjärta till följarna, ibland gråtandes. Och det som då är signifikant för de här uttrycken för negativitet är att det där inte finns någon, något prat om hur man ska gå vidare eller någon öppning för, för hopp egentligen, utan det är bara nattsvart i de situationerna. Och den sårbarhet som, som då visas bemöts ofta av följarna med en stor våg av empati och hjärt-emojis och vi har inte gjort någon systematisk undersökning av kommentarerna till vide videorna. Det hade nog varit spännande det också, men när vi bara har scrollat igenom dem så, så syns det ganska tydligt att eh, den här typen av negativitet eller nattsvarta berättelser möts då just av en fråga av empati. Men vad som är, så här finns ju en spänning, att det finns en positivitetsdiskurs men det förekommer negativitet också. Men vad som är spännande med många av de här uttrycken för negativitet, det är att de, många av dem, ofta följs av en ursäkt för negativiteten också. Alltså att det kommer någonting som är, oh, förlåt, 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 jag känner mig så nere då, förlåt för att jag är så negativ. Eh, och det behöver man då koppla till eh, olika typer av, ja, vad ska man säga, hur attraktiva olika personlighetstyper eh, har kommit att bli genom den här positivitetsdiskursen. Och forskaren Octavia Calder-Dave. med kollegor, menar att den personlighetstyp som har blivit den mest attraktiva genom positivitetsdiskursen är just en positiv person. De beskriver två olika huvudfigurer liksom, där the positive go-getter är den personen som ses som attraktiv, någon som är på väg framåt och vill saker och gör saker och ser positivt på sina egna förmågor och möjligheter och tillvaron. Och det ställer de i motsats till det immobilized moaner, någon som bara liksom har gett upp och, och tänker att, ah, men ingenting är möjligt och mitt liv är skit och jag vet inte riktigt vart det här ska ta vägen. Och det, är ingen, det vill man inte bli associerad med. Så genom att genast be om ursäkt för sin negativitet så bidrar faktiskt eh, influerarna, även fast de uttrycker det här nattsvarta, också till att upprätthålla positivitetsdiskursen därför att man anpassar sig till att det är det som är det förväntade och är önskvärda. Och det visar man genom då att be om ursäkt för när man inte förmår att ge uttryck för det. Ja, då är vi framme vid den tredje spänningen. Eh, och jag sa att vi skulle återkomma till det här med, med självsäkerhet. Det är också en framträdande del av positivitetsdiskursen, alltså uppmaningen att vara självsäker och att älska sig själv. Eh, och feministiska forskare som Laura Favaro till exempel har noterat att när den här uppmaningen riktas till, till kvinnor så presenteras självsäkerhet oftast någonting som inte kommer naturligt och av sig självt för kvinnor, utan det är någonting som fordrar hårt arbete, någonting som man måste liksom kämpa för att tillägna sig. Och kvinnor som misslyckas anklagas då gärna för att ge uttryck för en toxisk självkritik eller negativitet. Och våra fyra influencers, de reproducerar även här positivitetsdiskursen och uppmanar sina följare att vara självsäkra och att älska sig själva, det är väldigt genomgående. Men vad de också gör samtidigt, det är att de själva ger uttryck för bristande självsäkerhet och självkänsla. Till exempel genom att be om ursäkt för vad de tycker blev en dålig video. Genom att uttrycka tvivel på att någon överhuvudtaget skulle vara intresserad av att höra och vad de har att säga. Eller genom att uttrycka oro för hur de ska uppfattas och vad andra ska tycka om dem, hur de ser ut och deras innehåll. Och det här kan på ett sätt förstås som öppenhjärtighet eller ett systerligt delande tjejer eller kvinnor emellan, hur svårt det är att, att visa den här självsäkerheten. Ett sätt att bli relaterbar, vilket ju är viktigt för en influencer, att inte bara visa upp den här perfekta eh, ytan. Men det är också intressant att ställa det i relation till normer som eh, har beskrivits, råder i interaktionen tjejer emellan. Och de brittiska forskarna Daniel Paddock och Beth Bell har utifrån en intervjustudie med tonårstjejer visat att tjejer ofta förväntar sig av andra tjejer att de ska visa sig ödmjuka, inte uttrycka självsäkerhet och egen kärlek. utan tvärtom att prata negativt om sig själva för att uppfattas som sympatiska för risken är annars att man framstår som kaxig och dryg. Och för en influencer, som bara genom det faktum att man har en Youtube-kanal, där man själv har huvudrollen i varenda jäkla video, kan uppfattas som självsäker och kanske kaxig och egenkär, så kan behovet av att presentera sig själv som ödmjuk vara än större eventuellt. Och det som blir tydligt här det är att influencers å ena sidan behöver liksom hantera de här förväntningarna på dem, att de ska komma med ett hälsofrämjande budskap till unga tjejer, att man ska älska sig själv och man ska vara självsäker, men att de samtidigt måste anpassa sig till de här normerna som råder för kvinnlig interaktion, därför att de också samtidigt vill skapa en relation till sina följare. Man brukar prata om den här relationen mellan följare och influencers som en parasocial relation, för de är ju inte, de känner ju inte varandra på riktigt, även om följare kan uppfatta det som att influencern är deras kompis så är det ju en, en, väldigt mycket en envägskommunikation. Men likväl så behöver normerna för interaktionen tjejer eller kvinnor emellan också hanteras, och det i sin tur gör att många videos innehåller ett explicit budskap som just uppmanar till självsäkerhet och egen kärlek. och ett implicit budskap där influensen anpassar sig till helt andra normer. Ja, då är vi framme vid någon slags landning här då. Um, jo, influencers är alltså som själva ordet um, signalerar, inflytelserika, och deras berättelser om hur de hanterar psykisk ohälsa eller ger råd till följarna. De får enorm spridning, eh, och speciellt då bland unga tjejer. Och samtidigt är de då efterfrågade av medier, eh, politiker, organisationer som arbetar för psykisk hälsa. Eh, och därmed får de extra boost för sin maktposition, kan man säga, och även får den här expertrollen när det gäller psykisk hälsa. Ehm, och konsumtionen har en central roll här i budskapet om hälsan. Och att arbeta med sig själv får också en framträdande roll. Samtidigt som de här feminina idealen presenteras, men också förhandlas om, som ljudet precis gick igenom. Mm. Men vi tror ju också att flera olika tolkningar av det här videoinnehållet är möjliga. Vi har pratat en del om kon hur konsumtion är sammanblandat med hälsoråd och att det kan finnas kommersiella intressen i att prata om psykisk ohälsa. Men det hindrar inte att man också kan se det som att de här berättelserna har ett värde för andra som kanske lider av psykisk ohälsa. Och influencers berättelser om psykisk ohälsa är speciella i relation till andra typer av berättelser som kanske oftast berättas i efterhand, när man har överkommit svårigheter, man har nått en, någon form av slutpunkt eller har hittat ett, en strategi för att hantera sin ohälsa. Men influencers berättelser är liksom ständigt pågående, de följer med genom perioder av bättre mående och sen så följer de med genom perioder av dåligt mående igen, så att de är de är någonting annat än mer tillrättalagda berättelser som berättas av någon i efterhand. Hur sen det här innehållet uppfattas av tonårstjejer, ja, det behöver man ju fråga tonårstjejer om, och det har ju vi gjort. Så det blir nästa steg i vårt projekt, att analysera de intervjuerna. Mm. Det blir mm. nya sidor. Ja, precis. Och. Då kommer vi igen, så hoppas vi att ni kommer igen också. Ja, <laughs> <laughs> Exakt. Oh, oh, tack. tack.